Tjena! Här står jag i Appelviken med Firewear Hydro Short. Firewear Hydro Short, en Tomo Shape från Firewire. Det här är en vågsurfingbräda som Firewire har släppt i en kite-variant. Firewire gör ju kite-varianter av sina mest populära shapes. Den här. Kolla. En humla. Nej, men som sagt, Firewire gör ju kite-varianter av sina mest populära shapes. Och det har de gjort nu med Hydro Shorten. Hydro Shorten är min favorit shortboard när jag vågsurfar. Så jag är överlycklig att de har släppt den i kite-förstärkning också. Så den ska klara påfrestningarna från kitesurfing. En bräda för de som vill ha ultimat vågsurfing-känsla när de vågkajtar. Den här brädan levereras utan pads med futureboxar, 5 stycken som man kan välja thruster eller quad. Man väljer också pads då som man vill sätta på, vilka man vill ha och vilka fenor man vill ha. Tomo Shape, hans signum, sina kanaler här under och lite den här avrundade nosen. Kanalerna skapar mycket kontroll, fart och driv på vågen. Vilket jag diggar väldigt mycket, jag gillar Tomo. Konstruktionen, Firewire Helium-konstruktionen. Den är väldigt lätt och hållbar. Ännu hållbarare här då, som sagt, för kitning. Men med mycket flex och bra liksom vågsurfing brädkänsla i den konstruktionen. Så det här är en bräda för någon som söker, någon som söker ultimat vågsurfingkänsla på vågen. Om man jämför den här med Evo-brädan, Firewire Evo-brädan som vi också har, så är det här en bräda för lite större vågor. Funkar bra i mindre förhållanden också. Jag testar den och tycker den är grym. Men verkligen skiner när det är lite större vågor och man behöver mycket kontroll av brädan. Så